vi har nya resultat nu från vårt laboratorium och de resultaten visar att andelen personer som har T-cellsimmunitet utvecklat ett T-cellsvar mot coronaviruset är betydligt större än andelen individer som utvecklar ett antikroppssvar så som det kan mätas med vanlig serologi. Det här tyder på att immuniteten mot SARS-CoV-2-viruset, viruset som ger covid-19 i befolkningen, i alla fall här i Stockholm, är betydligt större än vad vi har kunnat mäta genom tidigare serologiska analyser. Då är det ju så att T-cellsimmuniteten har delvis andra effekter än antikroppsimmuniteten. Antikroppar är ju specialiserade på att neutralisera fritt virus ute i kroppen. T-celler är specialiserade på att döda virusinfekterade celler, alltså i princip fabrikerna där virus producerar. Båda de här mekanismerna kan ge ett skydd mot infektion på olika sätt. Om antikroppar skyddar mot återinfektion i covid-19, om T-celler skyddar mot återinfektion i covid-19, vet vi ju fullt ut inte, men sannolikt är ju att de absolut bidrar till en stor grad av skydd.